säger ni med varandra? Ja. Ja, och det var rätt avtumlande kan man nog säga. Det måste vara härligt, alltså vi jag och Max hittade en väldigt fin balans i båten. Alltså vi lyckades, jag såg en sak precis innan start, innan start till Max, att jag tror att brasilianerna och engelsmännen är rätt stressade. Jag erkände också att jag var lite nervös, lite smånervös sådär, men vi hade ju en väldig chans här. När vi pratade om deras stressnivå och lyckades sänka den lite grann, erkände att vi var stressade och hittade en himla gött flow i båten och lyckades då prestera den perfekta seglingen när det verkligen hjälpte. Det har ju varit lite... Var det den perfekta seglingen? Ja, det blev ju det. Alltså, första mötet så kunde vi lite båda brassen och engelsmannen samtidigt. De lineade upp där och vi var lite för och så var det bara slämdacka. Sen var det bara köra på och kasta en mat. Inte bilder där, du har ju sett dem här några gånger, det är till och med dina egna bilder, så att... Vad är känslan här liksom? Vad kan man förklara? Alltså, du har ju hållit på några gånger också liksom. Det är inte så att du är purung alltså. Nej, jag är inte det. Men... det är ju 24 år. Det är lång tid alltså att till slut att få till det. Och vinna det absolut största för mig inom seglingsvägen tycker jag då. Det är så stort. Det är väldigt, väldigt stort. Men hur var 24 år alltså? Det blev till 100 liksom, det är ett kvartsliv som du har lagt ut på det här liksom. På att vinna guld, är det värt det liksom? Ja, det är faktiskt det. Ja. Det är ju vägen dit, alltså prestationen, vägen dit som är det viktiga. Men att, jag måste säga det, att jag njuter av varje dag som jag åker ut och cyklar. Jag tycker det är så himla roligt. Alltså jag tycker det är, jag är nere på Garakorn och kör 10 dagar. Och jag är nog den som får in mest timmar varje dag. Vi var på och cyklade där nere och jag tycker det är härligt. Men om vi tittar lite grann där, där är ju den här position country, alltså den här banan på starten. På TV var det så att de vågade inte ens visa det, utan de tog ju bort startlinjen i kameran. Alltså de ville inte att någon skulle se vad fan som hände. Det var totalt förvirrat för alla som var på. Hur var det på vattnet? Jag var lite förvirrad för oss också. Jag menar, vi levererade bra segling och ansäglingar. Vi visste att vi hade silvret. Och sen så... Och vi var ju bara överlyckliga över att vi hade funnit med finalseglingen. Men sen så började det byggas upp. Och att, shit, det kanske går hela vägen det här. Och man hittade ju upp och... vi såg ju inte heller exakt vad som hände. Men talar i för sig och engelsmannen kom på 8:e och var tunga och 6:a för att vinna guldet. Så att det är gott att se dem tala, det kan jag säga. Norrmännen har ju krävt en lite bit av din guldmedalj, hur är det med det där egentligen? Ja, lite grann är det så. Jag menar, de gjorde en bra sista läns och klämde sig in emellan där också, även brasilianaren. Så att, jag vet inte. Jag säljer egentligen 2:a nu och... Jag stod katamaran och jag var tvungen att stoppa på en av de norrmännen på båten också när de skulle bli lite payback. Så de får vara med i år då. Ja, det var en bra jobb faktiskt. Ja, men det där är ju den där känslan som alla uppe på podiet med svenska nationalsången. Ja. 24 år senare. Ja, bra känsla. Ja, det var gött. Ja. Lisa Antrim.